alltså. Inlägg. Isco! Stolpen! Åh, nej! Va? Ronaldo. Åh, just det. Felixa i mål. Vadå? Ja, just det. Vi har liksom 1600-talet. Ska vi göra det tillsammans? Ja, vi kollar om vi hittar någonting på internet. Sök 1600-talet, Sjöbo. Kolla! Det är en flicka som är anklagad för typ häxeri i Sjöbo. Det är ju skjulet och skrannen. Kom, vi gå dit. Är du säker på att det är samma skjul? Ja, jag tror det. Men jag tror det är den vägen för att ha en stig där. Okej. Okay. Yeah.